Hej och välkomna andra dagen på nya säsongen. Vi började igår och ni som har kommit till idag, så hjärtligt välkomna. Vi ska börja den här sändningen med en historia som idag så ter det sig, ja, jag ska inte säga enkelt, men ganska självklart att man kan vara, i alla fall i de stora städerna, gay och känna att det är helt okej. Men så har det verkligen inte alltid varit, och så är det inte heller på mindre orter. Det finns en smärtsam historia kring den här berömda figuren Tom av Finland. Vi ska prata mer om den. Jag har bjudit in, förstås, får jag säga nästan, i det här sammanhanget, Mark Levengood. Tack så mycket. I fredags så hade den här filmen premiär och var urpremiär på Göteborgs filmfestival. Det här var öppningsfilmen. Ja. Och den handlar ju om konstnären framförallt, som ju du har ett starkt förhållande till. Alltså, han heter Touko Laaksonen, heter han, och jobbar nästan hela sitt liv under pseudonym, framförallt fram till sin pojkväns död. För att pojkvännen kom aldrig ut för sin egen familj eller så, och han krävde att Touko liksom inte skulle komma ut med de teckningarna. Så först de sista 10 åren av sitt liv så var han offentlig som mannen bakom teckningarna med Tom och Finna. Då blev en enorm hjälte i gaykulturen i Amerika och runt om på jorden faktiskt. Och man undrar ibland var den här killen med den här muskulösa kroppen och ibland uniformsmössa, är det ofta, och skinnjacka och så skinnbrallor och hela det här. Mm. Var det kommer ifrån, och jag visste faktiskt inte förrän jag såg den här historien bakom. Den är ganska okänd, skulle jag säga. No, alltså, jag känner nog till den i grova drag, men det gör vi ju, vi som tillhör gaykulturen. Fast det makalösa för en homosexuell man i min generation, det är ju den resan vi har gjort med Tom och Finland. Att när jag var barn och ung, så vi hade ju de här små så här häften med teckningarna, och de var ju explosiva. Det vill säga att man fick ju gömma dem. Det var ju liksom direkt farligt att ha dem med sig, men vi hade med dem. Tills idag då Tom och Finland, dels blir en stor film, dels är det nu också en opera i Finland. Dels så blir frimärke för 2 år sedan. Frimärke som har blivit världens mest uppmärksammade frimärke, och det populäraste genom Finlands historia. Och du vet att gamla tanter sitter liksom och slickar på frimärken med så här muskulös herre med enormt könsorgan. Sånt tror man inte skulle hända. Liksom. Och det är ju i en väldigt dyster tid ett för mig väldigt glatt tecken på att det finns fortfarande lust och liv. Det finns också bra saker samtidigt. Men man tänker ju på din man, Jonas Gardells berättelse Torka aldrig tårar utan handskar också, som ju fick oss att minnas att det inte är så länge sedan som det var så svårt och förbjudet att vara gay. Och den här filmen gör också en sån påminnelse, men går ännu längre tillbaka i tiden. Den här filmen börjar ju vid krigsåren, eftersom Touko börjar teckna i vallgravarna under kriget. Och då tecknar ju och då är det fortsättningskriget, har jag läst på. Alltså precis. 50-talet, va? Nej, 40. Ja, andra världskriget. Det är fortsättningskriget. Ja, precis. Och där börjar han teckna sina kamrater i vallgravarna. Och börjar också utveckla liksom de här homoerotiska teckningarna. Men det var på 50-talet som man sen började arbeta för de amerikanska muskelbyggarmagasinen. Ja. Som var sen. Men innan du fortsätter ska vi titta på, det är trailern där man får se en del av hans historia. Ja. Det finns en syster som också är konstnär som spelar en viktig roll i filmen. Vi ska titta på trailern så får ni en liten bild av den här miljön som han verkade i Finland. Hej. Sun pitää löytää joku ihminen elämässä. Mun oli sellainen sodassa. Joku Lotta vai? Hävittäjä lentää. Onko tämä teidän? We used to put scum like you into concentration camps. Pala paperia. Ei se ole vain pala paperia, se on atomipommi. Have you published this in Finland? It would be easier to publish this in the Vatican. Kaikkea pitäisi nähdä nää. Mä en ole mikään vapaustaistelija. Touko, mitä tää nyt on? Tuli yhtäkkiä mieleen, että on aika siirtyä eteenpäin. You're gorgeous. Can I draw you? Welcome to California, Tom. You might go to prison for this. Aren't you afraid? We are the children of beautiful modern nature. We homo fetishists, women and men, straight and gay.
yearning to love. Mm. Man måste ju påminna sig om då att det här var förenat med fängelse. Mm. Många hamnade på mentalsjukhus där man skulle bota homosexualitet. Mm. För man ansåg att det var en sjukdom, det är inte så länge sedan. Nej, i Finland var det kriminellt fram till 71, samma som jag började skolan, var homosexuell. Och sen fortfarande fanns det en lag som förbjöd till att uppmuntra någon till homosexualitet. Så jag minns då när jag kom ut för min pappa, min styrpappa när jag var 15 och blev ihop med min första pojkvän Juha. Då hotade han med att anmäla Juha i den lagen, för den var fortfarande aktuell då. Alltså det är inte längre än så tillbaka. Men hur var det då? Varför? Det är ju ett modigt beslut när det står så mycket på spel att våga komma ut och tala om vem man är på riktigt. Jag var 15 eller 16, jag var galet kär. Det fanns, inga alternativ. Nej. Det som också filmen pekar på, att visst det är en rekvisit av svällande muskler och könsorgan, men det handlar ju om kärlek. Hela Tokos liv var ju längtan efter kärlek och längtan efter att få visa sin kärlek till sin pojkvän Nipa öppet, vilka det aldrig kommer att bli sen. Jag måste säga att jag tycker att den här filmen är väldigt bra. Ja, det tyckte jag också. Jag tyckte mycket om den. För det var så otroligt svalt när jag började titta, för jag har ju sett finska filmer. Och det kan ibland vara jättebra, ibland kan de vara jätteroliga. Men här kände jag att jag blev verkligen gripen av den. Det är också mycket miljö som är från min... Om man ändå tittar på din egen historia, hur blev du bemött? Vilket år var det här som du var 15? Det var alltså 1981 var det. Mm. Så det var... Jag blev bemött, vi kom ut båda två då, jag och min dåvarande pojkvän Juha i Finland, och vi kände inga andra homosexuella. Vi hade aldrig träffat någon överhuvudtaget. Det fanns liksom inga ställen, det fanns inga subkulturer alls i Helsingfors på den tiden. Då, inte som vi visste om i alla fall. Och vi blev inte alls taskigt bemötta, däremot blev vi väldigt förvirrat bemötta. Vi blev liksom inte bjudna på kalas till exempel, därför att det blev så osäkert att om det skulle bli dans så var vi då jämna eller ojämna par. Du vet, det fanns inga vanor, inga vett och etikett. Och därför blev vi lite isolerade. Och hur hanterade du det? Var det kärleken var så stark så det spelade ingen roll? Det var så var det. Vi stannade hemma och hade kul istället. Det gick bra det också. Det gick ingen nöd på oss alls. Men däremot... Man tänker alltid att Finland skulle i sig vara så otroligt homofobt, men så har det inte i vardagen inte alls så. Men däremot så skildrar ju filmen 10 år innan jag blev aktiv, alltså 50- och 60-tal. Och där är det ju enorm polisbrutalitet. Och det vet jag också att jag har hört äldre herrar berätta om, att det var ju så att polisen slog ner homosexuella för de var kriminella. Och ingen såg på det här heller som något naturligt, utan det var en sjukdom och det var smutsigt och fult på alla sätt. Ja. Och det är också anledningen till att Tauko i smyg postar de här teckningarna som han har också tecknat i smyg och skickar dem till Los Angeles. Ja, och detta smygande fortsatte ju hela hans liv, det vill säga att först när han dog 1991, det var också den hemska saken, att han började sitt liv som ung man i kriget, hinna just uppleva AIDS och dör i AIDS. Det vill säga att hans liv var ju väldigt sorgligt. Men först när han dog så blev det klart för hans släkt att det var han som var tom av Finland. Det var ända fram till förutom systern var det ingen som visste om det. Men vi ska titta på ett klipp när de här bilderna når där man hade hunnit mycket längre i gaykulturen i Los Angeles, vad som händer. Thank you, Frank. Tom. This could be cover material. We need something more. For a cover artist, we need something more. Tom. Yeah, Tom of Finland. How do you like that, Frank? Tom of Finland. Tom of Sweden would sell more. But it seems Finland has bigger cocks. Ja, hur är det med den saken, Mike? Ja, det ska vi någon gång prata om, så du, men inte på tv. Men du, den här
nästan uniformen eller ett statement är det ju. Att se ut så där med läderbrallorna, läderjackan och uniform. Har du klätt dig så också? Det har hänt, jo. Det har hänt, men aldrig på tv heller. Vad betyder det där? Att... Men det unika för Tom of Finland, det var det att han tog den, han var ju ganska mycket i Los Angeles och San Francisco. Och han tog den befintliga gaykulturen som var väldigt liksom muskulös. Och så parade han ihop det med väldigt finländska element. Det vill säga finländska arméuniformer, finländska polisuniformer. Men också det här stockgrabbarna, du vet, som timmerfärare kallas det, som håller på. Och liksom, muskulösa bondkillar. Liksom, så att han kopplar ihop liksom en finländsk vardag med en amerikansk dyrkan av den manliga kroppen. Mm. Och därför är han utan jämförelse Finlands mest berömda bildkonstnär. Mm. Och har nu blivit, från början ansågs det väl inte konst alls? Nej. Det har ju nu blivit något helt annat. Det var alltså, han fick ju aldrig uppleva själv att han blev en erkänd konstnär utom i små gallerier i Amerika. Men i Finland så folk var bara generade. Alltså det såg ju bara som pornografi. Man kunde inte se en konstnärlig kvalitet bakom hans verk i Finland. Vi har några bilder vi ska titta på här som är just, ja, precis. Det är ju, när man ser dem så känner man ju direkt igen dem, skulle jag säga. Han har ett väldigt speciellt maner just att framställa. Är man homosexuell så det här är liksom tisdag morgon. Det är tisdag morgon så där bara. Jag tog cykeln till jobbet. Man sätter barnen på dagis och kör dem till jobbet. Ja, men du ser ju. Det är väldigt mycket kroppsideal. Det är väldigt mycket kroppsideal och det finns en väldigt stor lekfullhet i bilderna. Han har ju en sexuell fantasi som är helt enorm. Och mycket sådana här hakor och sådär som man känner igen från Ken-dockan, Barbies kille. Precis. Mm. Alltså det, men det finns något mycket djupare i det här naturligtvis när man förstår historien bakom hur lustfyllt det var för honom att leka med de här fantasierna. Ja, och att han verkar en tid alltid vara så förbjudet att han faktiskt stöttar väldigt många män i sin identitetsutveckling. Alltså det är så svårt i efterhand att peka på hur viktigt det var med förebilder, med någon som vågar plocka fram det lekfulla, det roliga i en tid då allt bara var sorg och död och nattsvart elände. Att han kunde skratta, det är det som är så viktigt. Det är väldigt, väldigt viktigt. Men nu var det en enormt stor utställning i Helsingfors och det drog folk, alltså det var helt fullsmockat. Det var en väldigt stor utställning, väldigt, väldigt kul. Och sen är det roligt med de här muggarna där, Mumintrollet och så står Tom och Finland bredvid varandra. Det man brukar säga är att Tom och Finland är den nya Mumin. Ja. Det finns också lakan. Lakanen är jättefin. Ja, okay. Och Finland är jättesnygg. Alltså det finns liksom... Nej, men det är märkligt. Jag trodde aldrig jag skulle få uppleva att han blev så erkänd under min livsstil. Men han bara önskat att han skulle få uppleva det själv. Ja, faktiskt. Han blev ju det i gaykulturen i Los Angeles. Där fick han verkligen, det ser man ju i filmen, känna att han var bland det sina på något sätt, öppet. Och du vet, jag var i Sydney för ett tag sedan och då gick jag på Tom of Finland baren där. Och det finns liksom precis överallt. Mm-hmm. Och det är ju så att om man då nämner att man faktiskt är från Finland så då får man gratis sprit. Får man? Eller jag fick i alla fall. Men vi kan väl enas om att vi uppmanar människor att gå och se den här filmen. Vi uppmanar människor att gå och se den här filmen. Det var en väldigt bra film. Alltså, man blev väldigt berörd också av systerns öde. Liksom. Att hon på sitt sätt försöker stötta fast hon tycker att allting bara är hemskt. Mm. Men det är så fint. Gå och titta på den. Komplicerat, och komplicerat som du är i livet. Ja. Du, vi ska prata en annan gång, du och jag, hur det är egentligen idag. Att komma ut, för det är inte så enkelt som det alltid ser ut. Framförallt inte som det ser ut i stora städer. Ja. Men det är en viktig sak att ta upp också. Men nu nöjer vi oss med att rekommendera alla att gå på bio. Gå på bio. Ja, och se den. Tack för att du